De har kommit! Publiken är här! Publiken är här. Direktören? Ja, ja. Tackar. Så där ja. Föreställningen kan börja. Anna? Stopp. Innan vi börjar. Snälla direktören, skulle inte jag och Dag kunna få bara göra ett litet nummer och uppträda lite grann? Ja, ett enda nummer. Har ni inte förstått det att om man ska vara med och uppträda på cirkus så måste man ha ett riktigt nummer? Så, upp med ridån. Musik! Kära publik! Välkomna till Cirkus Imago! Varför? Vi kommer aldrig få vara med och uppträda. Jag vet! Aldrig! Vi kommer få plocka hästbajs i 15 år till! Ja, hästbajs. Men du? Ja? Vi kan väl hitta på ett nummer då? Ja, det gör vi! Hitta på ett nummer! Vi skulle kunna... Jag har en idé. Ja, vadå? Nej, det är inget bra. Nej, det är inget bra. Men du. Ja. Du, jag vet. Vi gör så här att vi vänta. Ja, säg. Nej, vänta. Nej, jag glömde. Men du, man skulle... Nej, det är inget bra. Du! Nu vet jag! Du klättrar... Nej, jag klättrar upp på dina axlar. Ja. Ja, och så gör jag... Du står på mina axlar? Ja. Och sen gör jag en volt där nerifrån. Det är ju lysande bra! Ja. Och tänk dig, alltså publiken sitter där. Du och jag går in på arenan. Och de bara jublar åt oss. Och så bara po, pa, vo, boom! Yes! Äntligen ska vi in på cirkus. Ja, ja. Okej, hoppa upp. Yes. Hej! Men du måste ju stå! Du måste ju stå! Dag! Vad är det? Det luktar illa här. Ja, du. Det luktar inte så himla gott här nere heller. Nej, men... Vad gör ni? Ingenting. Jag övar på ett nummer bara. Jaha. Men jag kan lära er rätt. Är det sant? Du? Ja. Man gör så här. Ja. Först går man upp. Så här. Jaha. Okej. Sen går man ner. Okej. Så här. Det är lätt. Det är klara ni. Klarar vi det? Tack Anna. Tack. Tack Anna. Tack. Anna, tack. Det var ju lätt. Okej. Du, jag tycker det är bättre. Alltså, jag tycker att det är bättre att jag klättrar upp på dig. Alltså, om det var så lätt så är det bättre att jag gör det. Okej. Eller hur? Ja, men det är ju mycket bättre. Absolut. Yes. Jag hoppar upp på dig. Ja. Man bara stod så här och så hoppar man. Japp. Och hopp. Ja. Stå still. Oh. Okej. Okay. Stå still. Jag har dig. Det är bra. Japp, jag har dig. Jag har dig. Det är bra. Hopp. Eller upp med dig. Upp. Då. Så. Jag har dig. Japp. Så, jag står. Okej. Okay. Jag står. Jag står! Nej, var still, Dag! Du måste ju vara still! Men Morgan! Vad är det? Jag låg ju ner! Men varför ligger du ner? Det som gjorde det ont i ryggen! Jag låg ju ner hela tiden! Varför puttar du på mig? Hallå! Sluta puttas! Nej, vänta! Stopp där! Nej, du! Aldrig i livet! Och nu har jag... Nej! Låt mig vara! Stopp! Vänta! Dag! Nu! Så här! Ta mig då! Du ska... Vad var det? Vadå? Du gjorde ju en volt på väggen, Dag! Ja, det gjorde jag. En volt. Vi har ett nummer! Ett nummer? Vart då? Vi har ett nummer, Dag! Ja, det var inte så dåligt. Det var inte så dumt idag. Direktör!
Anton! Ja. Vi har ett nummer! Ja, vi har ett nummer! Har ni? Ja, nu kan vi få uppträda! Ja. Det är fruktigt! Kom! Varsågoda! Varsågoda, kom in här! Akta stolpen! Dag! Jag tänkte så här, var det lätt att göra? Ja. Du bara gjorde det? Ja. Då kanske det är bättre att jag gör det. Så kan du göra det och så kan jag göra det. Okej. Okay. Men är inte det bra? Ja, visst. Okej, okay, välkomna. Här står ni bra här som jag har. Mina damer och herrar. Varsågoda. Nej, Morgan, vi behöver inga clowner. Morgan. Hur gick det? Vi gick bra. Okej. Okay. Men jag ger mig inte. Nej. Vi ska få vara med. Ja. Du, kolla. Direktören. Direktören? Ja. Snälla, hur stor är chansen att vi kan få vara med och få göra ett nummer? Så. 1 på 10? Nej. Men 1 på 100 då? Nej, inte ens det. Knappt 1 chans på miljonen. Hörde du vad han sa? Ja. 1 chans på miljonen. Så det finns 1 chans.